Du återkommer ofta till detta, den skygga konstens apoteos, där du på något sätt hela tiden, nästan på ett envist och ihärdigt sätt, insisterar på att, ja men titta inte på mig. Nej men liksom, låt min blick få vara ren. Exakt. Och du vill rena mig och betraktaren genom att bara hänga där stilla. Kan man se det som en slags aktandets konst? Vi ska inte vara här längre, va? Du känner till spindlar, spindelnät. Ja. De är klibbiga. De drar till sig. Det är en överlevnadsfunktion för den arten.